trädgård. Välkomna tillbaka till Arena Karlskrona och presskonferens efter matchen mellan Karlskrona Hockeyklubb och Asplöven. Vi börjar med gästande tränare Per. Det satt hårt på slutet, men det blev förlust. Hur ser du på matchen? Tycker vi sliter som djur och är värda poäng ikväll, men det studsar inte riktigt vår väg och det känns tungt just nu. Du, kan du sätta fingret på vad det är som inte riktigt funkar? Nej, jag tycker vi gör en ganska bra match, speciellt i tredje perioden så har vi pucken av 61%, och men vi lyckas inte omvandla det till särskilt heta målchanser. Det är väl där vet du, när skon klämmer idag. Och sen får vi en utvisning också när vi ska ha ett powerplay för att vi byter målvakt. Det är också en ny regel, så att borde ju anmäla den här domaren till disciplinnämnden, för det är ju samma sak som en ful tackling eller någonting annat. Det är ju helt jävla bedrövligt, han borde inte få döma en match till. Du, bortsett från det då, vad hittar du för ljusglimtar hos er ikväll? Nej, men som jag sa, att vi sliter ju som djur där ute, och kan vi ha samma arbetsmoral och sätt så kommer vi att plocka poäng, det som vi behöver för att knapra in på lagen där uppe. Ni åker till Ängelholm och Rögle matchen. Hur ser uppladdningen ut? Nej, utan vi sover här i Karlskrona och sen packar vi grejerna imorgon bitti och så åker vi till Rögle eller till Ängelholm då, tränar där och så gör vi oss redo för match. Pelle, grattis till segern. Hur ser du på matchen? Ja, idag är vi väldigt tacksamma att få vinna 3 poäng idag. Med tanke på hur spelet såg ut, det var ju stundtals i första hand när vi hade några bra byten, men som helhet så är vi ju inte nöjda med själva insatsen. Det är mycket slarv, tappade puckar, powerplay var under all kritik idag. Asplöven tycker jag kämpar, precis som Per säger, att de kämpar. Jag tycker de åter lite mer skridskor än oss, men samtidigt så i andra perioden så tror jag de skjuter 3 skott. Vi håller dem ganska långt utanför. Men som helhet så är det är ingen bra prestation, men vi är väldigt tacksamma för 3 poäng. Urladdningen i lördags mot Malmö på något sätt verkar ha suttit i kropparna. Jag har ingen riktigt svar på det. Det är svårt att veta varför. Men vi är inte nöjda med prestationen, men vi är nöjda med poängen. Och det är det vi tar med oss just nu. Just nu är poängen kanske mest värdefullt för oss just nu. Ja, det återstår ju 2 viktiga matcher framåt. Hur tar du att paketera den här vinstmatchen trots att det inte då, enligt er, spelar speciellt bra? Hur får ni utveckling i det? Men det är ju fortfarande så att killarna är fortfarande lika bra hockeyspelare som de var igår och idag. Vi gör en sämre insats, men fortfarande är vi ett bra hockeylag. Vi kan spela bra hockey. Idag gjorde vi inte det. Det handlar om att se vad som har varit, titta lite vidare om bitti, sen stänger vi den här matchen, sen så går vi vidare på nästa, och det är så man måste göra när det är så tajt i match varannan dag. Vi kommer studsa tillbaka på torsdag, men jag tror att vi kommer ha en helt annan effekt på matchen då. Ja, hur kommer laget lalla upp inför torsdag? Nej, men det är ju lättare träning, men vi kör på i mål lite grann och sen laddar vi på. Det är inget svårt att ställa om till en ny match. Vi leder serien och det är 2 matcher kvar. Jag menar, det finns det de som har jobbat än vad vi har just nu. Så att, vi är glada och tacksamma med all respekt och mycket inför motståndarna som gjorde en bra match. Men vi tog 3 poäng och det var viktigast idag. Okej, då säger jag tack härifrån och lycka till. Tack.